Hej och välkomna. Idag ska vi prata om ett aktuellt område inom ESG för finansiella företag. EU har ju i sin handlingsplan kommit med en hel del olika nya regleringar kopplat till Sustainable Finance. Och några av dem är sedan något år tillbaka väldigt bekanta. Det är SFDR, eller Disclosure-förordningen, men också taxonomiförordningen. Men så finns det också många andra krav som är kopplade till dem. Och vi skulle idag vilja prata lite grann om de hållbarhetskrav som träffar rådgivare och de som jobbar med produktstyrning. Och hur ESG-krav och hållbarhetspreferenser ska beaktas. Vi ska idag gå igenom vad detta innebär för finansiella aktörer och vad det är som behöver göras. Några viktiga datum att förhålla sig till. Samt ge lite tips och rekommendationer på hur man kan hantera de här kraven. Med mig idag är min kollega Katina Engström. Katina är jurist som jobbar uteslutande med ESG och Sustainable Finance inom finansiell sektor. Och jag själv heter Viktor Lindroth och ansvarig för ESG inom finansiell sektor på PwC Sverige. Ja, Katrin. De här nya kraven. Det är både producenterna av finansiella produkter som får nya krav inom ESG, men även rådgivarna. Kan inte du ge en kort bakgrund till vad de här nya kraven på hållbarhetspreferenser och hänsynstagande till hållbarhetsfaktorer innebär? Absolut. Och jag tänker, det är precis som du nämnde, det här kommer ju också från EUs handlingsplan. Och de här initiativen med uppdateringar i MiFID och IDD är det ju då som styr kraven runt produktstyrning och rådgivning. Det handlar ju om att man vill ta tillvara på investerarnas efterfrågan och preferenser för hållbarhet. Så de uppdateringar man gör, det är ju på två olika områden kan man säga. Dels kopplat till produktstyrningen, och det är ju någonting som handlar om att identifiera en lämplig målmarknad för sin produkt. Och där kompletterar man med krav på att vid identifiering av målmarknad så måste man också ta hänsyn till vilka hållbarhetsrelaterade mål som den här potentiella målmarknaden kan förväntas ha. Men också då hur den produkt man tillhandahåller stämmer överens med den målmarknaden. Det man inte behöver göra just kopplat till produktstyrning, man behöver inte säga för vilka produkten inte är lämplig för. För där vill man ju att den ska vara lämplig för så många som möjligt. Så det räcker att identifiera det här är den tänkta målmarknaden. Men man behöver inte utesluta produkten för någon kundgrupp egentligen. Sen när vi kollar på lämplighetsbedömningen, och det är ju den utvärdering man gör i själva rådgivningssituationen. När man rekommenderar en produkt och man tar hänsyn till kundens risknivå, investeringshorisont och vad man har för tidigare kunskaper och erfarenheter. Och här kompletterar man då med krav på att även beakta kundernas önskemål om hållbarhetsfaktorer. Så i rådgivningssituationen så måste man också beakta kundernas preferenser för hållbarhetsaspekter. Och det integrerar ju då också att man faktiskt måste efterfråga kundernas preferenser. Det är en del i det här. Och sen matcha dem mot det produktutbud som man har. Går du att säga någonting om vilka aktörer, vilka finansiella aktörer som påverkas av de här kraven? Är det liksom bara investeringsrelaterade produkter eller lånerelaterade produkter inkluderade? Nej, men precis. Det handlar ju om finansiella instrument egentligen som berörs i MiFID och försäkringsbaserade investeringsprodukter enligt IDD. Så att det här är ju de som tillhandahåller, alltså producerar de här finansiella produkterna eller instrumenten. Och också de aktörer som faktiskt distribuerar och ger råd runt dem. Så alla de typerna av aktörer berörs. Okej, så att kundens hållbarhetspreferenser ska beaktas då vid rådgivning. Hur kan man förklara vad som är en hållbarhetspreferens? Finns det några konkreta ramverk eller definitioner att luta sig mot? Ja, men här har man ju faktiskt blivit väldigt konkret. Och det är både en fördel och en utmaning i förhållande till det här. För här har man gjort en koppling då mellan uppdateringen i MiFID och IDD och de definitioner och koncept som finns i SFDR, alltså Disclosure-förordningen. Så man har definierat hållbarhetspreferenser som tre olika aspekter egentligen. Och en kund kan ha flera av de här preferenserna eller så har man en av dem till exempel. Och då har man sagt att en hållbarhetspreferens är det om kunden önskar att göra investeringar i ett instrument eller en produkt som innehåller en minsta andel hållbara investeringar.
Och det här är ett begrepp som kommer från disclosureförordningen då, med hållbara investeringar. En annan typ av hållbarhetspreferens är om kunden önskar en minsta andel miljörelaterade hållbara investeringar enligt taxonomins definition. Och slutligen så kan det även vara att man önskar investera i något som beaktar huvudsakligen negativa konsekvenser. Det här som kallas för PAI ibland enligt disclosureförordningen. Just det. Och det här med artikel 8 och 9 har ju blivit lite mer etablerade begrepp senaste året, kanske två åren. Det är ju ett sätt att liksom lite grann märka upp sin finansiella produkt som ur ett hållbarhetsperspektiv. Mm. Går det att säga någonting om kopplingen mellan de här artiklarna 8 och 9 och hållbarhetspreferensfrågan? Ja, men exakt. Jag tror många har väl haft det intrycket nu att hållbara produkter, då ligger man inom 8 eller 9 där någonstans, att det är det spannet som finns. Och det ser vi också på den här bilden. Man brukar kalla artikel 6 lite för en grå kategori när man så att säga bara beaktar hållbarhetsrisker. Men i den här definitionen av hållbarhetspreferenser, då är man så specifik så att det inte bara är utifrån de här artikelkategorierna om vi säger så, utan det handlar ju då som sagt om man gör hållbara investeringar eller taxonomiförenliga investeringar eller det här med negativa konsekvenser. Mm. Och de är lite eller delvis fristående från de olika artiklarna. Så om man tar exempelvis en artikel 8 som inte gör någon andel hållbara investeringar och som kanske då inte beaktar negativa konsekvenser, för det är faktiskt för de allra flesta valbart, då kommer man inte omfattas av den här definitionen av hållbarhetspreferenser. Så att om man säger en liksom plain basic artikel 8, den kommer inte uppfylla de här kraven på hållbarhetspreferenser. Nej. Och det tror jag är någonting som en del aktörer, kanske åtminstone när jag går till mig själv, så initialt trodde att det faktiskt var så att även artikel 8 så är man faktiskt uppfyller de här hållbarhetspreferenserna, men inte bara om man är så kallad en plain eller bara en ren 8. Nej, men exakt. Det är ju redan sedan tidigare så att det är massa andra aspekter i lämplighetsbedömningen som ska tas om hänsyn. Mm. Det handlar ju om vilken kunskap man har kring finansiella instrument och vad man har för mål med investeringar och så vidare. Och nu pratar man om dessutom då att man ska ha ESG-preferenser. Hur förhåller sig de här till varandra? Är det någon som är viktigare än någon annan eller hur ska man se på det? Ja, men precis, det får man ändå säga, för det här det bygger ju på ett kundskydd i grund och botten. Att säkerställa att den produkt som kunden får rekommendera till sig också är lämplig för den kunden. Så där har man från EUs håll, och det är framförallt ESMA som har tagit fram utkast på riktlinjer. De här ska slutgöras eller sammanställas här under våren så att det blir en slutgiltig riktlinje, men just nu är det ett utkast. Mm. Och där uttrycker man just det att ja, men i första hand så är det den så kallade så här, vanliga lämplighetsbedömningen som ska göras. Mm. Så man gör ett första sållande av produkter där man konstaterar att de här produkterna är lämpliga för en viss kund. Sen blir hållbarhetspreferenserna steg 2 där man bedömer ja, men utav de här produkterna, vilken stämmer överens med kundens önskemål och preferenser. Mm. Förstår. Det finns alltså då egentligen, det finns ju många olika sätt som hållbarhet kan då anges på. Mm. Du nämnde ju tre olika egentligen, taxonomin, hållbara investeringar enligt SFDR och de här PAI-indikatorerna. Kan du berätta lite mer om vad det är för skillnad på taxonomins sätt att beskriva hållbarhet och de här hållbara investeringar enligt SFDR, alltså enligt disclosure? Ja, det blir väldigt liksom fine line här, tunn linje mellan just hållbara investeringar och miljömässigt hållbara investeringar enligt taxonomin och vad det är som skiljer. Man kan väl säga att SFDR och disclosureförordningen sätter ju det övergripande ramverket för vad som är en hållbar investering. Sen finns EUs ramverk taxonomiförordningen. Där har EU definierat att vilka kriterier som ska uppfyllas för att det ska räknas som miljömässigt hållbart. Hur man ska mäta och utvärdera det här. Vad är det för specifika hållbarhetsrelaterade mål som en investering kan bidra till. Och där som vi vet så är det ju hittills fokus på miljö eller till och med bara klimat i första steget. Och sen lite bredare, ett antal ytterligare miljömål. Medan SFDR, om man menar att man har en hållbar investering som inte är i linje med taxonomin, då blir det mer upp till var och en att definiera vad det här är för ramverk som man följer. Så man kan säga att följer man SFDRs ramverk utan att använda taxonomiförordningen, då är det mer upp till
varje producent av den finansiella produkten och har definierat. Det här ser vi som en hållbar investering. Mm. Sen måste det såklart ändå följa disclosure-förordningens definition av vad som är en hållbar investering. Men det är lite lösare i kanterna. Mm. Ja, intressant. Så att det är liksom, man kanske kan tänka sig då att det som är kategoriserat utifrån taxonomin då, som är väl definierat och kanske liksom jämförbart och standardiserat på ett annat sätt, att det kanske åtminstone initialt blir lite liksom får en annan tyngd än de här kategorierna som man sätter då varje bolag sätter själva. Ja, men exakt. Det är i alla fall lättare att förklara för en kund på en aggregerad nivå vad det betyder. Mm. Annars får man gå in i detaljerna för varje produkt. Mm. Ja, intressant. Om vi tittar lite på tidslinjen så ska ju det här alltså börja tillämpas i augusti. Mm. Och det har ju varit en del förvirring och diskussioner i branschen kring vissa förseningar av de här regelverken och vissa effekter av att de inte riktigt ligger i fas, att de inte taktar. Mm. Vad har det handlat om och vad får det för effekter för de finansiella aktörerna? Ja, men vi börjar ju bli vana nu vid att dras med lite förseningar kopplat till det här regelverket. Och det är ganska naturligt för man försöker ta ett väldigt stort grepp liksom om alla möjliga aspekter från EUs håll samtidigt. Och det kräver sin tid. Men mycket av just förseningen kopplat till det här området har ju handlat om att vi sedan 10 mars förra året, 2021, så har vi ju krav på upplysningar för finansiella produkter enligt disclosure-förordningen. Så då har vi ju krav i produktinformation i årlig rapportering till exempel. Sen väntar vi på en nivå 2-reglering, alltså den här som kallas för RTS:en till disclosure-förordningen. Mm. Och den kommer ju specificera mer i detalj vilken information man måste upplysa om, på vilket sätt. Den ska finnas i ett strukturerat format enligt det här vi kallar för RTS-mallen så att alla rapporterar och informerar om samma saker. Och den där RTS:en är det som har dragit ut på tiden. Så vi trodde först att vi skulle ha den till 1 januari i år. Sen trodde man att det var i juli 2022. Och nu senaste budet är ju 1 januari 2023. Och det här får ju då lite implikationer. För att uppdateringarna i MiFID och IDD kopplat till framförallt investeringsrådgivning och lämplighetsbedömningen. Det här vi pratar om att ta hänsyn till kundernas preferenser för hållbarhet. Det ska beaktas från och med 2 augusti. Mm. Och där är ju rådgivare och distributörer helt beroende av att veta vad har de här produkterna då för egenskaper. Mm. Och den informationen finns i dagsläget inte i produktinformationen som är offentlig. Nej. Svårt att hantera. Och, men det finns ju många sätt som en produkt kan vara hållbar på och ett sätt att definiera det. Såklart, det finns otroligt att säga att någonting är hållbart, det är ju ett väldigt brett begrepp. Mm. För ett par veckor sedan så kom det här samverkansorganet Findatex ut med någonting som de kallar för EET, European ESG Template. En form av mall där man då ska kunna definiera en produkts hållbarhetsfaktorer. Kan du berätta lite grann om den här EET-mallen och vad det är för spännande och på vilket sätt vi eventuellt kan få hjälp av den? Precis, det är ju helt enkelt branschen som har förstått det här problemet, utmaningen med tidslinjen. Så man har tagit fram den här mallen eller templatet som är egentligen en påbyggnad på EMT, alltså det templet man tog fram för informationsdelning mot bakgrund av MiFID när det från början kom. Så European MiFID template, och det här är en påbyggnad då. Så den här mallen, den är helt enkelt uppbyggd utifrån RTS:en delvis ska vi säga. Den innehåller väldigt mycket mer information än så. Men den innehåller åtminstone de informationspunkter som de här distributörerna behöver för att kunna matcha om produkten matchar en kunds potentiella hållbarhetspreferenser. Mm. Så den har man tagit fram och den är publicerad. Den finns i ett slutgiltigt format. Den är frivillig att använda så det är inget regulatoriskt krav utan det här är helt enkelt ett privat initiativ för att underlätta för distributörer och producenter att dela information med varandra. Mm. En stor fördel är att den är maskinellt avläsbar, det är lättare att hantera stora mängder data, det finns i ett Excel-format och framförallt tidslinjen, att börjar man fylla i den här nu under våren. Då uppmuntrar man också att man ska kunna skicka ut den här till distributörerna i juni i år. Mm. Och det skulle ju förhoppningsvis lösa den här tidsmässiga utmaningen. Mm. Och det är en ganska
omfattande mall. Även om många liksom, fält och information i den här mallen ju är, liksom, allting är inte obligatoriskt. Mm. Men det kan ju också vara en bra poäng att börja fylla i den, för att liksom, det blir kanske lite mer konkret för mig som bolag då, om jag har en finansiell produkt, att fylla i den och beskriva, få reda på lite grann vilka frågor jag ska ställa mig själv och vilka frågor som kan ställas. Mm. Vilken typ av hållbarhetsaspekter som en produkt egentligen kan ha, vilka jag bör ha med. Absolut, och man kan ju se det lite som en förberedelse inför RTSen, för den ska ju också fyllas i från och med nästa år. Så man kommer oavsett behöva göra den här övningen, och ja, då kan det här vara ett första steg. Yes, ja, men ett område som är svårt, helt klart, det är ju mycket nytt, och det är många av aktörerna som tycker att det här är svårt och tänker hur tusan ska vi få till det här. Om man ska bara liksom försöka mappa in ett antal områden kring hur man skulle kunna åtminstone strukturera upp det för sig själv som bolag. Skulle vi kunna liksom berätta, eller skulle du kunna berätta någonting om liksom ett antal olika områden om man skulle just försöka strukturera och få det lite mer inboxat? Absolut. Och det finns ju massa sätt att skära det här och se det på, såklart. Men vi skulle vilja djupa lite grann i de här områdena som... det är ganska brett, men jag tänker att vi började i den första ganska uppenbara datafrågan. Mm. Och det är det vi precis har varit inne på lite grann. Dels när det kommer till att få information från de produkter man distribuerar. Men för de som är producenter av produkter så är det också en fråga, vilken data har man som producent från sina underliggande innehav för att kunna underbygga det här man säger om produkten. Mm. För det här med hållbara investeringar, det bygger ju någonstans på vad produkten består av. Vad finns det för underliggande innehav? Mm. Så det är lite grann kring dataaspekten. När det gäller kompetens, dels är det en regulatorisk fråga. Så man trycker i de här riktlinjerna på att rådgivare måste förstå skillnaden mellan de här olika hållbarhetspreferenserna. Mm. Och man måste också ha kunskaper som är tillräckliga för att kunna förklara för kunden. Så kunden förstår de här distinktionerna. Mm. Det kan vara nog så svårt. Absolut. Att ha en slutkund som kanske inte är så väl bekant med varken en taxonomi eller en PAI-indikator. Mm. Då måste ju på något vis rådgivaren som man framför sig fungera som någon form av översättare på ett pedagogiskt sätt mellan kunden och valet av produkter då. Ja, men man får ju ett ganska stort ansvar för att utbilda kunderna i sin tur lite grann kring det här. Det här med efterlevande kundupplevelser då, liksom kundupplevelser, man vill ju inte riktigt, man vill ju, många aktörer jobbar ju nu med att kunderna ska vilja använda deras produkt, att det ska bli en positiv känsla i det. Vi har väl sett lite grann att det ges ju faktiskt en möjlighet att faktiskt formulera det här på ett sätt som kanske ökar kundupplevelsen om man gör det på ett kanske nytt sätt eller på ett lite mer kreativt sätt, om man nu kan komma på ett sånt. Har du någonting att tillägga där? Eller kommer man någon kommentar där? Ja, men just det, att försöka se det som en möjlighet, tror jag. Det är en utmaning redan idag att man behöver inhämta väldigt mycket information från kunden. Det kan lätt bli ganska tradigt i kundmötet att behöva fråga om alla de här olika punkterna. Så man vill undvika att det känns som ett förhör och snarare som en värdefull information för dig som kund. Mm. Men hållbarhet är också ett område där vi vet att många har en efterfrågan. Så att förhoppningsvis så är man också intresserad och man kanske kan bygga något smart digitalt verktyg som faktiskt gör att kunderna tycker att det här är en rolig process. Det här med matcha kundpreferenser mot produkt då, det låter ju som ett ganska svårt, en svår övning. Ja, men det är det kommer vara, särskilt när vi är i det här läget där det saknas viss information. Mm. Men vi får väl trycka på det återigen, att det huvudsakliga är ju den grundläggande lämplighetsbedömningen vi har sedan tidigare. Mm. Vill man rekommendera en produkt till en kund som inte stämmer överens med kundens preferenser, då får man göra det om kunden ändrar sina preferenser. Mm. Och där får man väl se lite grann att om kunden har väldigt höga önskemål om hållbarhet, då kanske man helt enkelt får ta den utbildande rollen som handlar om att utbudet idag är inte så hållbart enligt just den här definitionen som EU nu har satt. Mm. Så man behöver göra den här matchningen i samråd med kunden när man förklarar vad som gäller och vad det finns för utbud att faktiskt välja på. Mm. Ja, men bra, det är ju ganska många områden och ändå ganska liksom konceptuellt stora frågor för bolag att hantera. Men, och sen är det också det här med lite osäkerhet hur, exakt hur det kommer se ut och så vidare. Men
Om vi då som liksom rådgivare i det här området ska ge några rekommendationer på några områden man kan prioritera och börja med, lägga fokus på, vad skulle det vara? Ja, men det viktigaste är ju att man börjar. Och det trycker man ju verkligen på från regelskaparnas håll också. Det viktigaste är att man måste vara compliant när det här träder i kraft i augusti. Och då gäller det att sätta igång. Och där tycker ju vi att ett första steg är att förstå i era befintliga processer. Hur får man in och komplettera med ett ramverk för att utvärdera just hållbarhetspreferenser? Mm. Det handlar ju om vilka frågor man ska ställa till kunden. Hur ska vi dokumentera det här? Men att man liksom börjar med den processen. Sen kommer man ju under halvåret här som är kvar lite knappt kunna finskruva de där detaljerna. Mm. Det är ett område. Ja. Det vi nämnde kring kompetenser såklart. Ja, det hänger ihop med de som ska följa ramverket. Mm. Exakt. Så säkerställa att de som faktiskt ger rådgivningen har rätt kompetens. Att de som sitter med produktutvecklingen förstår vad det här innebär. Och där har ju vi sett, och jag tror att det finns ju mycket kunskap i branschen. Men det är också ganska mycket nya begrepp och en hel del saker som ändå behöver utvecklas. Så att en hel del utbildning är nog det som behövs hos många aktörer. Mm, absolut. I alla fall det vi ser. Verkligen. Och den här ET-mallen då? Vi sa ju nyss att det kan vara ganska klokt att börja titta på den. Ja, nej, men det är ett väldigt konkret medskick. Framförallt att öppna upp den, förstå hur den fungerar. För vilka är den här lämplig? Och helt enkelt se, ja, men börja fylla i den här. Och då kommer man också så fort man börjar kolla igenom den förstå, ja, men vilka är de stora frågorna? Då har man lite tid på sig nu här under våren att landa i det också. Mm. Ja, men det är bra. Och sen då, för det här är ju, vi har varit inne på det är väldigt osäkert och det finns mycket osäkerhet och kanske Finansinspektionen är inte helt säkra på hur de vill att det ska se ut och de europeiska regelmakarna kanske inte riktigt det håller på att skapas. Vi i en sån föränderlig värld så kan det ju vara ganska klokt att arbeta iterativt som vi pratade om, så att man liksom inte känner att vi måste ha en fullständig plan klar och sen så ska vi jobba mot det datumet och då ska allting vara klart, vilket gör att vi måste känna till nästan allting nu, utan jobba iterativt för att hela tiden bygga på. Vi vet att det kommer ändringar. Vi vet att vi kommer förfina. Det kommer adderas både data, kunskap och olika praxis kommer växa fram. Mm. Och vi börjar ju nästan vänja oss lite vid det nu med disclosure-förordningen också. Det hade inte varit möjligt att vänta tills vi hade allt klart kopplat till nivå 1 på disclosure-förordningen innan 10 mars alltså. Vi vet fortfarande inte exakt hur alla tolkningar ska göras enligt tillsynsmyndigheterna. Så det är väl verkligen ett medskick att börja och sen kommer man ju behöva uppdatera lite löpande beroende på vilka guiden som kommer. Mm. Tycker jag var en bra sammanfattning. Stort tack Katrin för all den här informationen. Tack. En hel del att smälta, men förhoppningsvis har ni som lyssnat kanske ökat er förståelse lite grann. Kanske har ni fått vissa av tolkningarna bekräftade. Och förhoppningsvis har ni fått lite nya insikter kring hur man ska hantera det här rätt så svåra området. Vi från PwC:s sida kommer ju få skäl att återkomma både till den här lite mer specifika frågan och andra frågor inom ESG. Och det gör vi löpande och vi har digitala event och även fysiska event. Och det bästa sättet för er att få en heads up när de kommer är att följa PwC Sverige på LinkedIn. Så det är väl en liten uppmaning. Annars skulle jag vilja säga tack. Tack så mycket. Tack. Tack.